Tjena och välkomna tillbaka till Nordic Fishing. Gillar ni abborrfiske så se till att lämna en tumme upp och prenumerera på min kanal. För här kommer det abborrcontent varje vecka. Idag tänkte jag lyfta två tekniker som flygit lite under radarn som jag använder. Men som är grymma nu när vattnet är lite varmare och kan användas väldigt spritt. En framförallt för lite djupare och en för lite grundare fiske. De är enkla att använda. Så häng med så snackar vi lite om kasta-veva-teknikerna. Scrounger och swimjig. Vi kör! Så där, välkomna återigen in till mig. Sommaren och varmt vatten kommer allt närmare och därför tänkte jag plocka upp två tekniker som är inte alls populära men som jag använder, som fångar mig massa stor fisk och som passar alla. De här två teknikerna, till skillnad från många mer speciella finesstekniker, är tekniker som passar garanterat nästan på den utrustning man har, eller i alla fall det som är lite mer än medel intresserade. De är lite liknande andra typer av tekniker som ni kanske redan fiskar. Och det är mer eller mindre kasta-veva-tekniker som jag tror kommer gå hem oavsett egentligen på hur duktig man är. Så den här typen av beten som man kastar vevar, de är tacksamma att fiska med, både för den som är proffsig men även för den som är kanske lite mer nybörjare eller en bit in i sitt abborrfiske, typ som chatterbaitet när det kom för några år sedan. Hur slog bra slog inte det igenom? Och det är inte bara i gräsiga miljöer utan även i sjöar, åar, dammar, från land, från båt, just för att det är ett enkelt bete som fångar massor av fisk nästan hur man än gör. Och likadant är det med de här två teknikerna, och det är en swimjig och en scrounger. Och jag går igenom var för sig och vi börjar med swimjiggen. En swimjig, som namnet antyder, är ju en jig. En jig i USA, om man säger en jig, så är det ju den här typen av jig-skalle. Oftast med en kjol och med lite kraftigare krok. Och väldigt, väldigt ofta en sån här brush eller weed guard som det kallas. Såna här plaststrån som skyddar kroken från att fastna i grenar eller i gräs egentligen, som tar bort så här från kroken så att man kan fiska en jig i och runt struktur. Det finns massor av olika jigs, vi kan gå in på det i en annan video. Men en swimjig, som sagt, är en jig som man ska simma hem. Swimjiggen blev väldigt populär i USA, framför allt i och runt gräs. Och det som gör den så bra i gräs, förutom det här brushgarden, är att en swimjig ofta har kroköglan pekande framåt så här. Vilket gör att den inte har så mycket som gräset kan hänga upp sig på. Och också att det ofta skapar en obalans i betet, eller ett bete som har sämre balans i alla fall. Som kommer röra sig så här fram och tillbaka. Om man till exempel har väldigt paddlande bete så drar det med sig kroppen lite grann. Och då skakar jiggen så här och får kjolen att röra sig väldigt fint i vattnet. Och just kjol, som det är på väldigt många jigs, tycker jag är underskattat generellt sett. Alltså det finns tillfällen när det är bra med kjol och tillfällen när jag inte använder kjol. Men kjol generellt sett skulle jag säga att det bygger bulk på betet. Det skapar lite mer rörelse i betet, speciellt om man fiskar beten som drar med sig igen lite så här, så kommer det pulsera och bli fint i kjolen också. Vilket kan imitera fenor eller gälar eller andra små rörelser i fisken som man inte får på en vanlig jig. Och då framförallt tycker jag med beten som man simmar hem ganska monotont och tycker tråkigt, ju viktigare blir det med alla de här små extra detaljerna man kan få. Vilket kan vara väldigt, väldigt bra. I tillägg så kommer väldigt många swimjigs, speciellt de som är byggda för gräsfiske, med en liten tjockare och starkare krok. Som är byggd just för att man ska kunna fiska det här på gräsutrustning. Vilket många av er som kollat på mig ofta här har förstått och vet nu att det är utrustning som är lite tuffare, lite tjockare linor, lite mer ryggrad som måste kunna rycka sig loss från gräset, och när man krokar sin drömborre så ska man inte riskera att den borrar ner sig i gräset och man blir av med den, utan man kan ha mer ryggrad, tjockare lina, tjockare tafsar, och där
är swimjiggen riktigt, riktigt bra. Men är swimjiggen bara ett bete som man kan fiska i gräs? Nej, det skulle jag säga att den inte är. Överallt där man kan fiska typ en jig eller ett swimbait, där man vevar hem, du ska tillsägas, botten studsa är liksom inte, det är inte den här till för. Men på alla ställen där man simmar hem ett bete egentligen så kommer swimjiggen göra sig väldigt bra. Men jag ska vara helt ärlig och säga att jag använder den runt stena, träd eller gräs. Alltså oftast lite grundare där weed garden kommer till sin rätt. Och ofta på platser där fisken kanske inte ser betet så himla länge. Fiskar man väldigt högt upp i vattnet eller väldigt klart vatten med lågt gräs, så fiskar jag oftast ett naket swimbait hellre, just för att det här blir en lite bulkigare profil. Det här väcker mer uppmärksamhet än en vanlig jig. Men en vanlig jig kanske är bättre om vattnet är väldigt klart eller man vill ha en mer naturlig profil. Det här blir lite bulkigare. Det här blir liksom ett chatterbait light. Och det är nästan så som jag använder mina swimjigs allt som oftast. Speciellt här nere i Kalmarsund där väldigt, väldigt, väldigt många kastar chatterbaits, så har jag de senaste åren fiskat allt mer swimjigs på de områdena som blir hårt bankade. Du får profilen, du får en liknande rörelse, men du har inte det här väldigt högfrekventa dånandet som det blir av ett chatterbait under ytan. Du får inte det och kan komma åt fisk som har sett så många chatterbaits och nu skyggar för ljudet. Med ett bete som påminner om det profilen, du kan fiska det på samma ställen, men du har inte ljudet. Du får en lite naturligare framtoning, vilket är väldigt bra ibland. Och jag fiskar mina swimjigs, jag ska visa några olika swimjigs alldeles strax, men jag fiskar egentligen alla ganska likt. Att jag fiskar dem ganska statiskt, kastar vevar, pumpar lite med spöet och får liksom lite mer hopp i vattnet så här, men inte att jag låter dem sjunka hela vägen till botten och jobbar hem som en klassisk jiggfiske. Det gör jag inte, utan snarare att jag pumpar dem och fiskar dem lite oregelbundet högre upp i vattnet. Fiskar väldigt sällan swimjiggen på djupare än 3-4 meter, utan det här är ett bete som jag fiskar grunt, framförallt under gräsiga säsongen, sommar och en bit in på hösten innan gräset hinner det ner. Jag fiskade egentligen på alla ställen där jag har kastat ett chatterbait annars, så tycker jag att swimjiggen har blivit för mig, lika ofta som jag fiskar chatterbait så fiskar jag swimjig, speciellt där fisketrycket är stort eller om fisken inte är aktiv nog att ta på chatterbait. Då följer jag väldigt ofta upp med en swimjig. Och om vi kollar på först själva jiggarna då, så gillar jag att fiska med det här är en Imakatsu Mogulla swimjig. Vikterna som jag fiskar med alla mina swimjigs är ofta, ska jag helt ärligt säga, 7 eller 10 gram just för att jag fiskar grunt, men även 14 gram någon gång ibland om jag vill fiska snabbare, inte för att jag ska fiska speciellt mycket djupare utan för att kunna hålla ner betet även och kunna fiska lite snabbare. Men jag tycker att 10 gram och 7 gram kommer man väldigt, väldigt långt på, egentligen samma som chatterbait. Det är det mjölk och bröd är för mig. För då tycker jag man kan fiska dem tillräckligt snabbt utan att komma på ytan, men inte heller så snabbt att det bara drar förbi fiskarna. Så 7-10 gram rekommenderar jag. Imakatsu Mogulla är det här. Och det här är en Sixth Sense Divine Swimjig. Den här har ännu tjockare krok och ännu tjockare weedguard. Så att tänka på om man köper den här typen av beten är att man har en lite grövre utrustning, vilket jag också kommer in på alldeles strax. Men Imakatsun är tacksammare. Den här är rejält grov. Och andra jag gillar att fiska är lite sådana här olika små japanska typer. Men det finns ju, Daiwa till exempel gör någon. Kitech gör någon. Ja, men det finns, söker man på swimjig så finns det massa olika märken. Men även, de behöver inte vara stora, utan kan även vara mindre så här. Och vill man få en ännu mindre profil som ni ser här, så klipper man ner sin kjol lite grann och får egentligen bara runt kroppen. Och min regel brukar vara att jag klipper strax bakom där kroken slutar i så fall.
Så man får lite kjol som pulserar, som fenor eller gälar eller vad man nu vill. Men ändå inte för mycket. Och här är en annan variant som riggar med en rensjärd. Där jag dessutom har satt på ett blade. Vilket också kan vara hett. Speciellt om vattnet är lite färgat eller sådär. Får man lite mer flash och lite mer attraktion utan att få ljudet från ett chatterbait. Det här är en megabass-variant som är lite lik den som jag hade framme nyss. Den heter Ouse, tror jag, något sån här Ouse. Också lite tacksammare weedguard på den här, lite tacksammare krokor att fiska på sitt vanliga jigspö. Och en Sixth Sense Divine till. Men här är weedgarden bortplockad. Också något man kan göra om man inte fiskar mycket runt gräs man fastnar i. Man fiskar över, till exempel jag kör den just den här när jag fiskar över grunda tånggrund i Kalmarsund. Och det är fint med swimjiggen också att den har en flat undersida som glider över stenar och annat väldigt, väldigt fint. Så den här utan weedguard har jag kört när jag fiskar över blåstången och fiskar högt upp och mer eller mindre studsar över stenarna så här. Så har ni inte testat att simma hem en jig än, så tycker jag verkligen att det är någonting ni ska testa. Speciellt om ni fiskar med polare eller någon annan som kastar ett chatterbait. Så följ upp med det här. Om de inte fångar fisk så kan det vara ett riktigt, riktigt bra sätt för er att clean the house, som man säger, och komma bakom och ta fisken som skyggare kanske för chatterbaitet. I utrustningsväg så gillar jag att ju gräsigare det är, desto tuffare utrustning kör jag. Och ofta fiskar jag mina swimjigs på ett heavy power spö. I det här fallet, det som jag mest använder är ett G-Lumis JWR 894C. Och det är ett 7 fot och 5 tum långt spö, nästan 7,5 fot alltså. Heavy power, fast action, vilket ger mig nog med kraft att fiska genom gräs, rycka mig loss ur gräs, och får jag en stor fisk så kan jag kroka de här lite tjockare godset på kroken och pressa fisken hårt för att den inte ska gå in i gräs eller näckrosor eller trädgrenar om man fiskar den typen av struktur. Så någonting som matcha krokgodset och klara sätta rejält med tryck på fisken, men också på betet om man behöver slita sig loss i gräs till exempel. Så jag skulle rekommendera en lite längre spö, där vill man kasta långt med. Jag fiskar i det här fallet flätlina, men både tjockare fluorkarbon skulle också gå bra. Men flätlina tycker jag är bra om man fiskar i det tuffaste gräset. Just för att man kan riva sig loss. Och med de här tjocka krokarna som jag ändå kör så sitter fisken i regel väldigt, väldigt bra. Så flätlina, en metanium i det här fallet, kastar jättelångt, har full kontroll, känner allt med det här fantastiska NRX plusset. Och det här, i det här fallet ska jag säga att det nästan är overkill och har liksom det känsligaste spöet. Alltså det är klart, kan man det som jag kan så är det ju helt fantastiskt. Men fiskar man ett 7 grams bete högt upp i vattnet med en rejäl trailer, då kommer man inte missa om det hugger, det lovar jag. Speciellt inte på flätlina. Det smäller bra grejer när de tar betet här. Så här kan man komma undan med en lite enklare spö eller lite tuffare spö. Och det spöet man normalt fiskar chatterbaits på kommer säkert göra det här jobbet alldeles, alldeles, alldeles utmärkt skulle jag säga. Så har man ett spö som fiskar chatterbaits på idag och inte vill investera i en swimjig-utrustning, vilket jag förstår att många inte vill, så börja där och sen kan man känna vart det banar efter det. Som vanligt så skriver jag i beskrivningen här lite förslag på både den utrustning som jag har, men kanske också något steg ner som är lite mer överkomligt i pris än de här spöna som är 5, 6, 7 tusen kronor styck. Så det står som vanligt i beskrivningen. Och det var den tekniken som applicerade alla oss eller er som fiskar gräs. Den andra som jag visade upp här är scrounger jigs. Och de här fiskar jag i andra änden på spektret. De som fiskar karga insjöar, de som fiskar runt siklöja, de som fiskar högt upp i vattnet och vill ha ett alternativ till sina vanliga kärdjor till exempel, som ändå kan fiska på varierande djup och täcka massor av yta med. Går att fiska på botten, går att också fiska högt upp.
då är scrounger-jiggen alldeles perfekt för det här. En disclaimer som jag måste säga direkt är att det finns jäkligt dåligt utbud med scroungers i Sverige. Till och från har jag sett att de finns, jag tror Bite of Bleak har haft dem och sådär. Men det här är en av de tekniker som kan vara värt att köpa från. Om det finns i Tyskland eller i Japan eller i USA eller om man nu hittar det. Så skulle jag säga att det här är en av få saker som svenska marknaden inte har fångat upp än. Som är kanon för abborre. Speciellt de som fiskar i klara och stora insjöar skulle jag säga. Den kommer absolut i sin rätt. Men är det klara till halvklara. Där man inte behöver så mycket ljud. Eller, utan fisken ser betet. Och vad en scrounger jig är då. Ser lite tokigt ut kanske. Men det är ju typ en vanlig jiggskalle. Men med en sån här plastläpp. Tänk alltså typen om en jiggvobbler eller vad man ska kalla det. Och det är precis så den fiskas också. Man kan låta den här sjunka till önskat djup. Men så fort man börjar ta hem den så gör ju vattenmotståndet i den här skeden att jiggen börjar slå så här fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. Och beroende på vilken scrounger man väljer och vilken läpp den har så finns det massa olika rörelser. Det finns de som går tight snabbt och det finns de som slår fram och tillbaka så här sida sakta, sakta, sakta. Jag tycker att den som kallas normal eller medium bill, alltså inte long bill, har funkat bäst för mig. Jag tycker att den här tekniken är bäst där fisken upptäcker biten då. Man inte har för mycket och för spacad rörelse. Dessutom tycker jag att den roterar mycket mer när den får sjunka. Så jag gillar den här normal bill, eller vad man nu ska säga. Om ni letar, jag kan länka vilka jag använder. Men när man letar då så ser man om det finns olika bills som det kallas den här då. Men nog om det. Men när det här betet då börjar slå fram och tillbaka så här så får du en väldigt fin gång i stjärten. Och du får en helt annan typ av rörelse än man får från en kärdjig. Där all rörelse kommer längst bak ifrån betet så här och huvudet står stilla. Och för all rörelse så får man istället ett bete som framkroppen rör sig och drar med sig stjärten. Mer naturtroligt skulle jag säga, men framförallt kanske en annan typ av rörelse. Och det här blir egentligen ja, men lite på samma sätt som för de som fiskade chatterbait på kusten och man går efter med en swimjig, så kan de som går efter de som fiskar med en vanlig kärdjig kasta scroungen, eller jag kastar den ju ändå. Jag gillar ju det här rörelsemönstret som den har väldigt, väldigt mycket. Det blir väldigt naturligt. Plus att ja, men den tar ganska mycket plats i vattnet utan att få liksom en jättestor stjärt som fladdrar så här. Utan att det blir en naturlig profil som ändå rör sig ganska bra. Vilket jag verkligen, verkligen tycker är kanon. Och i vissa dagar utklassar en kärdjig. Och jag fiskar scroungers för att täcka yta i frivattnet. Det är egentligen så jag fiskar. Det går att fiska från ytan hela vägen ner till botten. Men hittar man ett betesfiskstim till exempel, en klassisk med sjöfiske eller utanför en grynna, så kastar jag den här. Börjar fiska den högre upp och sen sakta sakta neråt i vattenkolumnen för att se om man kan få en fisk att ta den helt enkelt. Och scroungern gillar jag då att fiska något tyngre än swimjiggen, utan här börjar jag egentligen på 10 gram och fiska neråt. 10, 14 och 21 gram faktiskt kör jag. Just för att den får lite lyft ändå av den här skeden så att den drar sig lite uppåt den fiskaren. Så man vill ha lite tyngre. Ibland vill man kunna fiska den lite snabbare men ändå hålla djupet. Jag gillar att para scroungers 100% med straight tails, alltså beten som inte har någon inbyggd rörelse i sig. Utan att all rörelse kommer ifrån den här skallen som viker fram och tillbaka så här. Om jag skulle haft mer rörelse än det, då hade jag valt att fiska med en vanlig skalle egentligen. Och köra en jig eller något paddlande bete istället. Utan jag gillar olika typer av såna här med straight tails. Så det här är båda de här Seamans varianter. Det här är Razor Shads heter den här. Vilket har en väldigt fin mörtlik profil. Och sen har man Jerk Shads som är mer löja eller siklöja. Eller mer långsträckt norsfisk. Så beroende på vilka betesfiskar man fiskar i sin sjö så väljer jag den profilen som jag tycker passar bäst. Värt att tillägga också är att ju högre profil du kör när den viker så här så får du ju per definition mer flash och mer rörelse. För att det är mer en bete som rör sig.
Och en sak till, jag gillar ju verkligen att köra beten som har två färger, man ska säga, mörkare rygg och ljusare mage, som ni ser här, just för när betet slår fram och tillbaka så här, så blir det en väldigt fin kontrast, speciellt på lite längre håll om betet går mellan mörk rygg och ljus mage så här. Vilket blir mer att för fisken att rikta in sig mot när man upptäcker betet. De scrounge jigs som jag har också rejäla krokar, men det finns massa olika varianter. Och jag då, för att vara tråkig eller enkelt, jag fiskar dem på exakt samma utrustning som jag fiskar min swimjig på. Eftersom det här är två tekniker som jag aldrig har riggade samtidigt. Den ena är för grunt gräs och den andra är för öppet vatten. Så har jag den här mitt spö, exakt samma, mitt heavy power spö, fast action. Enda skillnaden är väl att om jag skulle fiska liksom dedikerat det här, om jag ska på resa eller om jag ska vara runt en insjö hela sommaren på semestern sådär, då kommer jag sätta på en rulle som har fluorocarbon på det här. Går absolut att fiska med flätlin också. Men skulle jag få välja liksom i en perfekt värld, då kommer jag alla gånger välja en fluorocarbon just för att den syns mindre. Den har väldigt lite ljud och det här är ju en profil och en rörelse och ett bete som inte har något ljud. Och då har en lina som susar i vattnet känns ju för mig ohett, utan skulle mycket hellre vilja ha en tyst lina som är fluorocarbon. Och att den har lite stretch i sig gör ju absolut ingenting eftersom jag fiskar öppet vatten. Med beten högt upp i vattenkolumnen, jag kommer aldrig missa när det hugger. Fluorocarbon har ju inte svärst mycket stretch heller, så att men en del som är oroliga för att det är så är inte fallet med scroungen, utan men funkar jättebra på flätlin också. Det kanske sitter i mitt huvud, det är just det här. När jag fiskar någonting tyst så vill jag gärna vara så tyst som möjligt. Speciellt om man fiskar öppet vatten, klara vatten där fisken upptäcker betet på långt håll. Sådär, då hoppas jag att ni har fattat lite intresse för de här två teknikerna som jag har i min arsenal. Som är enkla att komma igång med och börja använda, men också väldigt bra. En väldigt fin kombination av olika grejer här. Det kräver inte så väldigt mycket investering. Ett spö har man säkert redan som kan fiska något av det här. Och vill man komma igång och bara ha ett lite lättare spö kan man ju välja då en swimjig med lättare krok. Eller en scrounger med lättare krok. För att anpassa den till mot sin utrustning då, så kan man kanske specialisera sig mer senare eller sådär. Det är bara att välja det som passar ens eget fiske. Men så här gör jag i alla fall då. Så det grunda fisket har ni swimjiggen, det djupa fisket har ni scroungen. Har ni de här i eran arsenal i år skulle jag säga att ni också är mer beredda att tackla alla olika situationer. Ni kommer kunna ha något som polarna i båten förmodligen inte har på och kunna dra de där en, två och potentiellt större fiskarna och bli bäst i båten eller i tävlingen eller vad man nu gör, eller bara ha det skitroligt som jag gillar att ha när jag fiskar. I beskrivningen kommer jag nämna vilka trailers som Renshad eller Jerkshads här nedanför. Beten, spön, hela grejen hittar ni som vanligt i beskrivningen. Det var allt för mig idag. Lämna hemskt gärna en tumme upp om ni gillar det här. Så ses vi igen alldeles snart. Ha det bra, hej då!